Épú, érs pú, érs träd som går ut från hans se, som är alltså sabeln. Sabeln är seet, så vi har se, pú och ma-i-a, maja. Seppo, maja, ers, maj. Vi har jo-tsen och lemminkäinen. Lemminkäinen har en lem, en ball. Ball och lem är samma. Från ballen kommer sperman. Från lemmen kommer sperman. Lemminkäinen, ball där. Svan, jo-tsen. Och gubben, gumman, ukko, akka. Pillet, roset, jarlet, karlet och trelet. Pär i ord. Vi har många perioder. Jorden kom alltså från solen. Så vi har en planet. Vi har en planet, en sol, en måne och många stjärnor. Efter att den gröna världen var egentligen komplett, så kom djurvärlden, och efter den världen så kom de olika människovärlden. Piruett, roset, jarlet, karlet, trelet. Piruett är alla de män och kvinnor som föds av en svan. Roset är alla de män och kvinnor som föds av en disa. Jarlet är alla de män och kvinnor som föds av en jarl. Karet av en kar. Och trälet av en träl. Piruett, ros ett, jarl ett, karl ett, trälet. Rosen är näckrosen. Näcken är den mest känsliga punkten på mannen, som tillhör hans Tors hammare. Tors hammare har tre olika delar: hammarens huvud, hammarens kolv och hammarens ägg. Hammarens ägg består av påsen med stenarna och sperman, medan vi har roten av kolven och näcken, som är den mest känsliga punkten, och den ovanför den näcken har vi äpplet och hjärtat och träd, ge, ö, ga. Tors hammare har varje man, och kli, tor, i, es har varje kvinna som den mest känsliga punkten i människan. Tors hammares huvud med näcken är rosen, så näckrosornas land är landet utanför ny land. Från näckrosen kommer sperman, så rabina gjorde ett rosland, senare gårdarike. Rosland. Rosland bestod av jarl, karl, karl, jarl, e, borgar, var kvinnorna som tillhörde jarl och kar, kastet, klassen, blev befruktade. Befruktningen under paradistiden gick ut på att vi hade en jultid, som också måste ha börjat med den 13:e i 12:e
till den 13:e. Den 24:e är festivaldagen och den 13:e är valdagen, då kvinnan valde att välja om hon hade sett den dröm hon skulle se. Hade hon som var i tur att bli moder sett drömmen, kunde hon påminna om och blev då intagen i befruktningsceremoniprogrammet. Den 24:e stod dikar män på piedestal inför kvinnorna som valde i en fest i val. Under fest i valen valde kvinnan ett i som befruktar henne 6 månader senare, 24:e. Efter den fest i valdagen har vi den 26:e som är stavfandagen. Och stavfandagen, gubben har staven och fan är fan A. När vi hänger upp ett svärdsymbol i en topp hänger ni fan A. A är gubben, fan, stavfandagen. En dag då de män som hade blivit valda måste utföra olika tester men dessutom offra för stavfan. Den 13 januari, den 13:e i ekmånaden, den första månaden, så alla de pojkar som hade blivit 7 år överflyttas nu till den manliga sidan. Och från den dagen också gör sin sauna solmu, alltså de sin egen sperma dagligen. Det gör att hans sperma som går in i hans mage inblandas med blodet och blodet pumpas av pumpen omkring, varpå den sperma innehållande blodet genomtränger hjärnan och blir en energi för hjärnan som kan alltså tas av den manliga hjärnan, intar sperman, medan den kvinnliga hjärnan intar saven av trädet. Så när kvinnan dricker, alltså saven av trädet, kommer den i hennes mage, går ut i blodsystemet som pumpas av pumpen upp i via hjärnan och hjärnan tar den saven som hon har inmundigat via magen, blodet till hjärnan. Den samma principen är alltså mannen som dricker sin egen sperma. Han alltså sätter den i sin egen mage som gör den en möjlighet att komma i blodet och via blodet komma upp till hjärnan. Mannen har dessutom en annan, där att om man kastrerar en man blir hans ljud kvinnligt samma sekund. Och det menas att han också har en sträng mellan hjärnan och ryggraden till pungen och äggen. Eftersom om man kastrerar en man så blir ljudet på samma sekund, det vill säga det har ingenting med drickandet att göra. Drickandet endast gör att sperman så att säga passerar hjärnan, vilket den inte gör om man låter bli att dricka. Det är alltså 13 januari. 13 i ekmånaden, ekmånt. Tammi, ku på vanernas språk. Ku betyder måne och tammi, tammi, ku. Alltså ekmånaden. Den 24:e är helodens dag. Hel är hel, orden är orden och dagen är dagen. Helodens dag går de kvinnor och män som hade varit med om festivalen tillsammans och vi har hon i mun en månadstid då kvinnan varje dag inmundigar sig en orgasm av sperma tills efter 30 dagar den 24:e blir hon befruktad. Då samlar hon
till olika löv och blad och blommor i en bädd, och männen dansar kring en eld som har givit 30 dagar di åt kvinnan för att bli i form att klockan 12 då går de och befruktar de kvinnorna som de har givit, alltså de i 30 dagar. Den befruktningsdagen måste ju ha varit en av de högsta, det är också 6, alltså 24/6. Vi har godstavdagen som är den 6/6, godstav, stavfan, godstavfan, dagen är den 6/6 i almanackan, så också den 24/6 tycks ha att göra med numerologin. Befruktningen sker lite annorlunda i de övriga kasterna, alltså mellan kar kvinnor som dricker av jarlarna men senare går till en speciell plats, en karl jarl e puri på vanarnas språk, alltså pu betyder trädet och ri betyder en förnying av till exempel se pu eller sam pu, together pu. Paradistiden, en tid då vi offrar för gubbens deras hjärna. Man kan göra någonting väldigt hjärna, och ordet hjärna är alltså någonting man offrar hjärna. Det vill säga vi har offerlundar, vi har kapell och vi har tempel. I varje ringland utanför Nyland finns ett tempelberg. På vanliga språk heter det tempelivuori. Och så har vi många kapell, berg, dalar, kullar, öar, kapellskär och så vidare. Man skär på ett kapell, man delar på kapellet. Så vi har offerlundar, kapell och tempel, berg, dalar, kullar, öar, skär, holmar och så vidare i vårt språk. Vi har karnevalen, och under karnevalen har vi kar, ne, Ekens Nordkärna, val. Kar är alltså karklassen med kar kvinnor och kar män. Ne är Ekens Nordkärna. Och val betyder val, ordet karneval som jämförelse fest i val den 24/12 och karneval, alltså karnevalen. Karnevalen är alltså ett offersystem från paradistiden. Det vill säga de karar som inte är befruktare, de är bra män. Bra män. De tillhör alltså informationen. Det är narrarna och bra männen som har kontakt vid framträdandet av programmen i de här cirkusliknande programställena som informationen gick ut. Vid en karneval, de karar som inte befruktar väljer 50 dansande trälar. Då en av dessa 50 dansande trälar har blivit vald, så dricker han från hela sin bekantskapskrets deras sperma, för nu vet den som blivit vald att vid karnevalens slut han kan offra i en offerlund sin sperma åt den kar som utvalde honom. På så sätt har kararna druckit från trälarna som i sin tur druckit från sin egen grupp. Kararna offrar i kapellen, kapeli, kapeli, asernas karar, peli på vanarnas språk, och vi säger kapell idag. I kapellerna offrar kararna
till jarlarna och i templena offrar jarlarna åt rabin. Rabin har på så sätt druckit jarlarnas sperma, jarlarna har druckit karlarnas sperma och karlarna har druckit trälarnas sperma. Trälarna har offrat sin sperma till karlarna i offerlunder. Karlarna har offrat sin sperma till jarlarna i kapell och jarlarna har offrat sin sperma till rabina i tempelerna på tempelbergena i ringländerna kring Nyland. Nyland är uppdelat i östra och västra Nyland och då rabina nu lämnar sina ringländer för att offra till gubbens hjärna så kommer de över Nylands gräns, överstiger alltså grinden vid Grindbacka för att komma ner till Hell med de sju bergen och de sju templen. På Hells sju berg och sju tempel finns de tio sönerna mellan den första Ers och den tolfte Balder. De tio sönerna dricker nu av rabina som på så sätt offrar i Hell sin sperma i de sju Hell i Ga. Ga är asernas grund, I är I och Hell är Hell. Sju är numret Shu, ursprunget Sh, solen, ursprunget S. Så i de sju templerna på de sju bergena i Hell är de sju Hel-i-ga-bergen där de tio sönerna av gubben dricker från rabina deras sperma som i sin tur druckit hemma vid tempelbergena från sina jarlar som i sin tur druckit i kapellerna från sina karar som i sin tur druckit från trälarna i sina offer lundar. De tio, tentin tio, de går till Valhalla, Valhalla som är Lyssnarberget, alltså Asgårdsberget. Ovanför Valhalla finns Glanshem, alltså gubbens torn och nedanför tornet finns Valhalla. I Valhalla dricker gubben från sina tio söner som har druckit i de sju templerna i Hell från rabina som har druckit i ringländerna vid de så kallade tempelbergen och jallarna har druckit från karlarna och trälarna. På så sätt offrar man piruet, roset, jallet, karlet, trälet också trälet, karet, jallet och roset och piruet. Piruet betyder alltså en cirkel som går runt i självaste ut, sperman, offrandet, in och befruktandet och den här dop med ärs och sperma. Förutom det här systemet så bor familjen med gubben gumman Balder Svan Ersmaj på Vinö som är en diö, alltså fadern med de tolv diare som nu vill se fadern med sina tolv söner som alla i en ring kan ge ut sin sperma att Balder kan använda den som befruktare och ers vid hans alltså ceremoni då han använder sperman vid sin dop och döper nya rabin. Sperman används också i ett system i Lemminkäinen-templet som ligger 30 kilometer från Hell, alltså från center, och i det berget, alltså är Lemminkäinen Balders tempel.
Det hela går ut på ett balder som befruktar alla disorna. Om disorna kunde dricka från balder skulle de ha druckit baldertom. Därför är det en rabbi som får den stora äran att gå in i Si-bo-berget. Si är alltså befruktningsljudet Si, medan Se är ärs, är Se, och balder är Si. Nu går de in i Si-bo-berget, där Balder och denna rabbi i en divan, alltså byter sperma i 69, som gör att rabbin har druckit av Balder. Efter det ger Balder på Gumbo vid Gumbokullen, som är full av blåpanser, och där dricker disan 30 dagar från rabin som druckit av lemminkäinen av Balder inne i Balders tempel i Sibuberget. Efter disan har druckit 30 dagar på Gumbo transporteras hon till utanför Heldi sju öarna, en av dem heter Bocklandet. På Bocklandet vistas alla disor som redan druckit 30 dagar på Gumbo från en rabbi som har gjort 69 med Balder i Balders templet i Sibuberget. Efter dessa disor väntans tider på Bocklandet har vi Frejskär med Bockberget, och på Frejskärs Bockberget där har vi Balders torn. Balder sitter i tornet och ser över Frösundet till Bocklandet på alla dessa sköna damer som alla har druckit 30 dagar och endast väntar att Balder ska välja ut en av dem, ta henne till tornet och befrukta henne, för att sedan då fortsätta sin obligation att det där han vara en befruktare under paradis 1-tiden. Alltså Rase Puri, Rase Borg, Ärs Borg. Närheten av Ärs Borg, Rase Borg, finns Unkarsborg. Vid Unkarsborg i Tuna, Tu 1, Tu 3, Tuna. I Tuna ligger Tuna sjön. I Tuna sjön kommer Karsberget upp och på Karsberget står Rase Borg, Ärs och Majsborg, var Ärs döper de nya rabbina som på Unkarsborg väntar för att gå i divan med Ärs och bli en rabbi. Ärs och Maj representerar också estetiken. Rabbina i de olika ringländerna för varje generation av en pär, en gubbe, så gör varje ringland den högsta estetiska föremål och offrar det föremålet för Ärs och Maj. Alltså gubben och gummans dotter och son. Ärs och Maj representerar estetiken. Detta estetiska föremål förs till Skattnäs udden i Hell om de kommer vid Reval Tallinn från den motsatta sidan av golfen av Finland kommer de till Skattnäs udden, medan för övrigt de förs till Rase Puri, Raseborg, och ställs ut på kredenshyllor, alltså de öppna shaminernas mantelfrisar där dessa föremål samt i tornet i huvudkungens torn har en kredenskammare, varför de olika ringländerna, varje ringland har alltså en kredens på Raseborg som fylls upp av
de estetiska föremål som förs till Raseborg. I varje generation kommer in den estetik och därför in i Siboberget under Balder-templet, Lemminkäinen-templet, finns det en spiral med salar tillhörande salkamrar. I salkamrarna finns kredenshyllorna och i salen demonstreras föremålen. Dessa föremål har förts in under paradistiden från de olika ringländerna in till centerringen i Nyland för att en generation förevisas på Raseborg i Tuna, vid Tuna sjön, vid Karlsberget för att senare överflyttas till Lagerrummet. Seppo har Lagerkrans, den krans vars löv är så pass tjocka att solens strålar inte går igenom. Annars har Maj lövkrans, alltså lövtunnkrans, där solens strålar går igenom. Det lagerutrymme som bildas under paradistiden fylldes upp av en metall som heter guld, som alltså fanns på jorden, inte i jorden. Och den metallen användes till dessa estetiska föremål med olika slipade stenar som blev den Ers Majestät. Ers och Maj bildar Ers Majestät. Ers Majestät är titeln på Ers och Maj under paradis 1-tiden och representerar estetiken Ers Majestät. Han också tituleras Ers Höghet, Ers Höghet, Ers Majestät, Ers av Raseborg. Gumman Ella. Gumman Ella blev alltså en allmoder medan gubben Per blev en allfader under paradis 1-tiden. Vi hade alltså bara endast en allfader och han hade solträdet, träsolen. Han hade sin gumma som var allmodern, medan disorna blev stammödrar. Vi hade disorna som alltid var hemma i Nyland, ny Yggdrasils nordkärna, Nyland, ny Yggdrasils nordkärna, Nyland, Nymånehornets land, Nyland. Nyland har gumbo, det är klart att det är bo, är gummans bo, medan vi har Siboberget. Si var alltså Balders ljud, medan gumbo är gummans gum Ella, vid Ella bo, ra te Ella, Ella bo, Odensborg, Ella bo, ra te te ekens tor te Elabora te gumbo, elabora te. Gumboberget med Gumbodalen, Gumbokullen och Gumbostranden var alltså en plats var disorna di i 30 dagar före de blev befruktade. Men också gumman har en, som vi idag kallar för påsk, heter på vanorna språk pä,
Siainen. Siainen betyder istället för, och pär betyder huvud. Pär kommer från pär med r, pär. Så pär siainen betyder istället för pär. Och det är gumman. Nu kommer kvinnorna till gumbo för att offra för gumman. Gumman med sin första dotter Mai med de sex tärnorna. Tärnorna. Kärna, kärnor, kärra, tärna. Dessa tärnor med sin syster Mai och sin moder gumman kommer till Gumbo strand med sina pannor. Nu plockar de små gröna lövena från trädet, sätter dem in i sina pannor med vatten som elden ger möjlighet att koka upp, och nu kommer saven från lövet in i vattnet i pannan, och man kastar bort de savlösa bladen. S-A-V-V-A-S, vas, sav. S-A-V, sav, V-A-S, vas. Och vasen är det mest dekorerade vad vi har i historien av planeten. Har vasen alltid blivit utdekorerad för den höga saven för vasen. Därför har gumman vasen och urnan. Det betyder att den sav vi kunde dricka på paradistiden har gett oss den energi vi behövde och kunde egentligen leva på sav som heter mahla. Nu också kvinnans fuktighet heter mahla på vanornas språk. Och kvinnorna offrade för gumman på samma system som vi män offrade för gubben. Man kunde också offra för Ers av Raseborg. Ers är C, ljudet C är alltså Ers ljud, C. Han har en C-formad torshammare och han är C-po. Po betyder ordens påle och han är C-po, Seppo. Seppo har ett C-po-di-um. C-po, ordens påle. Di is di och ursprungets måne. Se podium. På podiumet står en stol, en tro, nordkärnan stol, tron stol. Tro betyder en tro. Nordkärnan är en tronstol på ett podium. Ovanför tronstolen har vi en ball, dakin. Kommer Baldur från the baldakin. Är alltså en baldakin vi draper i med två tofsar. Man kan dra i hand, men där är den högsta. Så draperiet sluts och de offrar på en fotpall för Ers sin sperma vid det fördragna draperiet. Men man drar i tofsarna och draperiet draperar sig upp mot baldakinen och man går tre steg ner från Sepos podium. Det är alltså offringen av sperma för Sepo, alltså Ers av Ra Sepo Ri, Raseborg. Raseborg ligger från häll mot väster. Raseborg ligger alltså i en sjö som heter Tuna.
Tu betyder ett, tu, tre, alltså samma som två, tu. Och na är asanas nordkärna. Na, tu, na är alltså en sjö som har ett berg som kommer upp som heter Karsberget. Och på Karsberget byggdes Ra-se-pu-ri-ra-se-borg. Med Ungarsborg för de väntade kommande rabbina. Gumbostrand ligger på västra sidan av Hell. Det är alltså kvinnorna som besöker främst Gumbo, medan endast rabbina som nu då går i Baldartemplet har besök i Gumbo. Annars är Gumbo en mera kvinnlig plats med en kulle som är full av blåa panseflower, alltså blommor, och den kullen heter Blåkulla, och det är därför kvinnorna i sagan ännu idag åker till Blåkulla med sina kvastar, med sina pannor, och den historien lever kvar av Gumbokullen med sina blåa panser som fanns alltså redan under paradis 1-tiden. Gumbo ligger alltså öster om Helsingfors, idag 30 kilometer. Gumbo har en skärgård utanför, och Gumbo var alltså platsen för Akka. Då hon var så gammal att hon inte mera kunde gå, endast stå med sin käpp. Då var dagarna räknade för gumman, och hon inviterade sitt stamträd. Medlemmarna kom till Gumbo, var hon sitter på en sten. Medlemmarna av stamträdet kommer och tackar gumman för allt hon överfört till dem under sin livstid. Och efter det gör de två största männen i stamträdet en guldstol. De två största männen sätter sina armar så de kan lyfta upp gumman. Varefter gumman går varefter de två stora männen går först med gumman, varefter de övriga i en enda rad går efter gumman upp mot Gumboberget. Mellan Gumboberget och Sibboberget finns en ättestupa sten. Det här tåget av gummans stamträd med gumman och de två stora männen stannar framför ättestupan, varefter de två stora männen vänder sig så gumman för sista gången kan se sina egna stående framför henne. Varefter de två stora männen med gumman går baklänges upp mot ättestupan. Då de kommer upp till ättestupan lämnas gumman med sin käpp på ättestupan, och de två stora männen återvänder till sina egna stamträdet nedanför. Då soluret på klockstenen visar 12 ger man tecken åt gumman, och gumman lyfter upp sin käpp mot solen, och alla ser mot solen. Då stupar gumman ner baklänges för ättestupan, och man har en ätteklubba som man, om gumman inte helt är död, kan man ge ett slag med ätteklubban. Varefter de stora männen lyfter upp henne på en bår som är två stolpar med ett omvarande lederhölje, som de för upp gumman till Sibobergets topp, var alltså bålet är färdigt lagt. Nu läggs gumman på bålet, varefter bålet brinner och hela omgivningen kan se gummans rök. Då bålet brunnit ner samlas Akkas gummans aska.
flaskan placeras i en oxpung och förs till Tunakullen, var växer ett askträd. Nu läggs gummans aska i oxpungen i jorden vid askträdets rot. Då askan, det torraste, kommer tillsammans med fuktigheten, går fylgjan från askan till askträdets rot, från askträdets rot till askträdets stam, från askträdets stam till askträdets gren och från askträdets gren till askträdets löv. Nu är gumman i form av sav i lövet. Det lövtunna lövet, solens strålar, tar ut gumman från lövet. Vatten, så länge vatten är rinnande vatten, är det maskulint. Men när vattnet och elden tillsammans gör ångan eller disan, blir det feminint. Nu, om också gubben blir bränd och hans aska förs till askträdets rot, stam, gren, löv, då solens strålar tar ut människan, blir hon kvinna och förs med vågorna till Valhalla. Vi övriga människor gick också till ättestupor då vi inte kunde gå, men vår aska fördes till ekträdet i Nyland och lades i jorden för att gå till Valhalla via lövet till Valhalla. Det är därför svanen har en vit fågel med en kvist med gröna löv, alltså symboliserar att vi kunde flyga som en fågel till Valhalla, och det blev senare ängeln som är vit, som alltid är kvinna. Så fort vi lämnar lövet blir vi kvinna för att komma till Valhalla och som sperma fortsätta en ring under paradis ett tiden. Pa, asanas pole, ra, asanas ra, di, is, di, es, solen, ett, piruett, roset, jalet, kalet, trälet, är ett ljudsystem som baserar på rotspråket. Rotspråket var alltså språket som talades inne i Nyland, alltså ringlandet på Nordpolen. Från Polen kom sperman ut via rabina till ringländerna utanför Nyland. Rabbina bildar jarlet, karlet, trädet. De offrade upp till gubbens hjärna. De gjorde det hjärna. De visste att trälarnas fäder var karar. De visste att kararnas fäder var jarlar. De visste att jarlarnas fäder var rabbi. Och de visste att rabbins fader var Balder, som blev gubben allfader med gumman allmodern. De kunde uppskatta sin far eftersom deras far var alltid högre i systemet. Så gjorde de för sina fäder. Paradistiden är en per i ord, en period i den här bollens historia. Och den perioden
har ett slut. 50 miljoner 10 000 och 7 år sedan. 50 miljoner 10 000 och 7 år sedan från idag vi sitter här hade vi paradis 1 per jorden som egentligen är mänsklighetens historias Freja som blev allfader, allmoder som befruktade jordens befolkning under paradis 1 per jorden. Rotspråket, Asnas språk, var inne i Odenma, ny land, medan rabbina i de olika ringländerna utanför gav ett vanernas språk. Vanernas språk talades, alltså jarlar, karlar och trälar, talade under paradistiden vanernas språk, ett språk som var konstruerat i ny land av rotspråkets ljudsystem som gav ett betydligt mera vidsträckt språk. Användbarheten av språket i vanernas språk blev enormt mycket större än det lilla rot-asernas språk som sådant. Vanernas språk blev ett dominerande språk under paradistiden på grund av att endast i Nyland pratade man rot-asernas språk. Ba utvecklar ras, rasen. Och rasen utvecklades under paradistiden var vi alltid valde de vackraste och de friskaste kvinnorna som blev mödrar och de största praktexemplar av män som blev fäder. Det gjorde att vi från Freja kunde utveckla oss till paradis ets änd då vi var nästan komplett. Men någonting hände 50 miljoner 10 000 och 7 år sedan som gjorde att vi idag sitter inkompleta här på vår planet. Pa, asernas påle. Pa. Ra, asernas ra. Di, is di. S, ekens sol. Ett, Tors ek. Paradis ett. Paradisi på vanernas språk. Paradis ett, en period före allt land is perioden som började för 50 miljoner 10 000 och 7 år sedan. Som härstammar från vårt eget språks inre ljud. Det vill säga vårt språk har ett naturligt ljud som vi människor har och det innehåller ett alfabet. Och alfabetet känner vi alla igen för att det är så gott som detsamma över hela Norden på jorden. Och det är helt enkelt A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Och den här skriften kallar man för stavskrift. Det vill säga ljudet A är två stavar.
med en mindre stav eller en del av en stav som bildar ljudet A's symbol. A. B är alltså frågan om en stav med två delar från halvcirkeln man alltså kan dela på, så det är så liten del alltid vid B:s yttre, alltså kurvor, medan de övriga delarna är delade från stavar. Det är B. Så har vi C som är alltså en halv cirkel. Och så har vi D som är en stav med en halv cirkel. Men i proportion måste man ibland dela på staven som delar alltså cirkeln för att få den rätta proportionen i A, B och C. Och så har vi D och E består av en stav med tre delar av tre andra stavar. A, B, C, D, E. Och så har vi F som består av en stav med en halv stav men sen också en lite mindre del som gör att F får sin rätta form. A, B, C, D, E, F. Och så har vi G som egentligen är en ring som är avbruten med en liten inre stav som går inåt. Och det blir G. A, B, C, D, F, G, H är alldeles klart, det är två stavar och sen en stav i mitten och det blir ljudet H. A, B, C, D, F, G, H, I är alltså en stav och pricken på I är nordkärnan. O är ringen, är orden. Och så har vi P som är alltså en stav med sedan en del av en cirkel med två små delar och det blir ett P. Och så har vi Q som en ring med en påle in i mitten och av den här skuggan så blir det då en avbruten ring. Och det är alltså Q, A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, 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 R. På det här sättet förstår man att det är helt och hållet byggt upp hela vårt skriftsystem på ett stav. System som är delat i delar och cirklar som är delade i delar. Och det här blir alltså markerna vi ännu känner i dagens tidningar A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Z, O, Ä, Ö. Men när man går in i djupare i det hela så ska man dela alltså på ljuderna. Och när man ser det så finns det 9 klara ljud. A, E, I, O, U, Y, O, Ä, Ö. A, E, I, I, E, A, A, E, I, I, E, A, O, U, I, I, U, O, U, U, I, I, U, O. O, Ä, Ö, Ö, Ä, O. O är alltså ett A med en måne. Ä är ett A med två prickar. Och Ö är alltså ett O, en ring med två prickar. För hela skriftsystemet kommer alltså från ljudsystemet och innehåller från en utgång från ett ringsystem. Och det är den stavskriften vi alla läser idag i våra tidningar om vi sen öppnar den i London, Stockholm eller Mellaneuropa. De övriga ljuden, förutom de 9 klara, är för det mesta kombinerade med E. Förutom från H till K. Och så har vi Q och R. Men annars är det A, B är B, E, C är C, E, D är D, E, F är E, F, G är G, E, H, I, J, K, L, E, L, M, E, M, N, E, N, O. Alltså en av de klara. P, P, P och E, P, Q, alltså Q utan E, Q, R, R utan E, R, S, S, E och S, T,
T, T och E. V, V och E. V. Och V är också sista i ringen. Vi har I, börjar det dubbla V, egentligen det första I, ett I, A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, I, A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, I, A, B, C, D. Utanför ringen har vi X, Y, Z, O, Ä, Ö. Och så tar vi associationerna. E-et är ljudet som är hela det enorma ekträdet. Och eken i symbolen är all es, bär, ma på jorden. Och ekens ollon är alltså frukten av eken. Och eken ollon har också en näck, äppel, hjärta och tredje öka. Varifrån sperman kommer, från ollon. Så hela eken betyder all sperma på jorden. Alla människor föds från sperman. Men männen har sperman och kvinnorna föds från sperman. Och det hela alfabetets kombination med E är alltså detta enorma träd. Spermträdet. A, aser. A betyder alltså aka, ukko och aser. Aser är de som lever inne i Oden, ma, i Nyland. Med östra Nyland, västra Nyland, mellan Nyland. Aserna var indelade i piruett och rosett. Och näckrosen kommer sperman från. Med befruktningssystem ut från Nylands ringland till de övriga ringländerna utanför. A, aser. B, B-E är ekens borg. B, borg. Bo, R, G, borg. Bo är Odens borg. R är ra. Bo, R, G, ekens grund. G, borg. A, aser. B, borg. C, s, e, c, kär, ra. Kär, divide, dela, kära brödet. Och en brödskiva, kär, ra, se. Ljudet se är också Seppo Ilmarinens ljud, alltså ers av Raseborg. Se, ra, se, bo, r, g, ra, se, po, ri, ra, se, po, ri. A, a, ser, b, borg, se. Kär, ra. D, di. Di is dag. D, dag. Di. Di is dag. Di. A, aser, b, borg. C, kära. D, dag or di. A, aser, b, borg. C, kära. D, di. E, är det ekträdet vi alla tillhör som kvinnan föds från men männen har om. E. A, B, C, D, E. A, aser, B, borg, C, kära, D, dag, E, ek. F, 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 frö. Och frö är alltså frej, freja. Sampo, aino. Alltså människan kommer från frö. Som betyder samma som sed eller es per ma. Frö, frej, freja. Frö. A, aser, b, borg, c, kära, d, dag, e, ek. F, frö, g, ekens grund, g, giva, g, grund, g, giva,
G, grund, så givandets grund, G, I, G, U, G, V, G, G, grund. A, Aser, B, Boris, E, kära, D, dag, E, ek, E, frö, G, grund. H, hell, årikets hell. H, hell är mittpunkten av Nyland. Med de sju bergen, och de sju templerna i hell. Utanför de sju bergen, sju öar med Lyssnaberget, Kronoberget och Bockberget med sina tre torn. Bockberget för Balder, Lyssnaberget för Gubben och Kronoberget för Ers av Raseborg. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, E, ek, F, frö, G, grund, H, hell, I, I. I, I är alltså mannen, varje man har egentligen ett I. I räknas att Lemminkainens I, alltså Balders I. Men varje man har ett I och det I-et är en, alltså pricken på I-et. Engelsmännen talar om pricken med en helt annan association och vi säger pricken på i-et. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, E, ek, F, frö, G, grund, H, hell, I, J, jarlar. J är is, jarlar, alltså givandet. Ett annat givande än G. J. Jarlar är också från de tre kasterna i varje ringland har alltså jarlar, karlar och trälar och J är alltså för jarlar. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, E, ek, F, frö, G, grund, H, hell, I, J, jarlar, K, karlar. Karlar är alltså den andra kasten efter jarlar i varje ringland och K är mycket betydelsefull. Från H till K inget E och K är alltså karar som kan indelas i C-karar som inte är befruktare och karar som är befruktare. Kar kvinnor, kar män, C-karar som inte befruktar och karar som befruktar. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, E, eke, frö, G, grund, H, hell, I, J, jarlar, K, karlar, L, lag, L, ekens lag, L, lag som fotbollslag, alltså tillsammans varande lag, bildar man alltså en lag med logik. Lag, logik, law, logic, L. Inte så svårt i alfabetet, men L är, när man upptäcker L till slut så har den oerhört stor betydelse. Ekens lag. Och spär man ekens lag, alltså det är frågan om. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, E, eke, frö, G, grund, H, hell, I, J, jarlar, K, karlar, L, lag, M, ekens måne, M, måne, mun, mun, måne, M, och det är det M-ljudet. A, Aser, B, Borg, C, kära, D, dag, eke, frö, G, grund, H, hell, I, J, jarlar, K, karlar, L, lag, M, måne, N, nord, kär, nan, som kär, ra, med C-et, nord, kär, nan, N. Ekens nordkärna, N.
Aserby, Borsi, Kärradi, Dagi, Eke, Fröge, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden. Oden är alltså en ring. O, Oden. Oden är alltså solen som en ring. Månen är ring endast en gång i månaden. Så man talar om månskivan och solskivan. Månskiva då det är full skiva. A, Serbe, Borg, Se, Kära, D, Dag, Eke, Fröge, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, B, Ekenspåle. B, Ekenspåle. Från Polen kommer också esperma. För kvinnan använder pålen också för att bli fruktig. Det behöver alltså inte vara en direkt ekenspåle, men också en mahla ting för kvinnorsidan. A, Serbe, Borgse, Kära, D, Dag, Eke, Fröge, Grund, H, Hell, I, J, Arlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, P, Polen, Q, E, K och U, ursprunget skarar. Då det gäller kvinnan med Q, som är alltså matematiken, pålen i mitten, ringen, skuggan, bildar ljudet Q. A, Serbe, Borgse, Kära, D, Dag, Eke, Fröge, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, P, Polen, Q, Kvadrat, Ra. Och Ä är alltså det kvinnliga mahlan, saven, Ä, och R ljudet är sperman, R, Ä, R är Ra. På det sättet har jag sett på Maja, Ra, Maja med alltså mahlan, den här saven, och R för Seppo. Alltså Ers av Persegorg. A, Aser, B, Borgse, Kära, D, Dag, E, Ek, F, Fröge, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, P, Polen, Q, Kvadrat, R, Ra, S, Solen, S, Solen. Solen är alltså samma som Oden, men so betyder mun och le betyder ett smile. Solen. Så har alltså en liten annan betydelse direkt än Oden. Fast Oden också är solen. A, Aser, B, Borg, C, Kära, D, Dag, E, Ek, F, Frö, G, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, P, Polen, Q, Kvadrat, R, Ra, S, Solen, T, T, Ekenstor, T, Tor. Tor är alltså symbolen hjärtat, och hjärtat finns i delen av ollonet. Men det finns också hjärtblad i naturen. Men det hjärta som finns som symbol är alltså en del av mannens i. Alltså ollonet, näckens övre del är indelat i alltså hjärta och äpple med träd G, Ö, Ga. A, Aser, B, Borg, C, Kära, D, Dag, E, Eke, Frö, G, Grund, H, Hell, I, J, Jarlar, K, Karlar, L, Lag, M, Måne, N, Nordkärnan, O, Oden, P, Polen, Q, Kvadrat, R, Ra, S, Solen, T, Tor, Ursprung. Ursprung är U-ljudet som är det svåraste ljudet på planeten. Av alla människor, tropiska också artikel, är att ha ett rent U-ljud, ursprung. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U.
Man börjar med I. A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, I, A, B, C, D, F, G, H. Och utanför U, E, U, X, X, Y, Z, O, Ä, Ö. X, X betyder att det belong to ek. X, box, X, X. Y är Yggdrasil som är askträdet, ett enormt symboliskt träd för allt som lever. Alltså en stor modersträd. Full av sav. Askträdet. A, serbe, borse, kära, det är dag, eke, fröge, grund, ho, hell, i, jarlan, kokalan, en lager, måne, en motkärna, o, orden, på polen. På epolen, q kvadrat, r, ra, s, solen, t, tor, u, ursprung, v, vanar, x, y, c, ta, c, ta, ta är asana stor och c är samma ljud som a, b, c. Å är maskulint som åarna, flytande strömmarna, åarna. Å betyder alltså åriket, männens sperma bildar ån. Också strömmen som strömmar ut, när sperman strömmar ut, blir det en å. Ä är al-mahla, alltså saven i kvinnan och i löven. Och ö är egentligen en ö, en di-ö som har två prickar. I det här ljudsystemet bildar det en story som är I asernas borg, C dagen, ekens frös grund, hell, I jarlarnas, karlarnas lag, månen, nordkärnan, orden, polen, kvadraten, ras, sol, tor, ursprungets vanor, i asernas borg, se dagen, ekens frös grund, hell, i jarlarnas, karlarnas lag, månen, nordkärnan, orden, polen, kvadraten, ras, sol, tor, ursprungets vanor, i. Fjärde i fjärde 1992. 50 miljoner 10 000 och 8 år sedan hade vi en bär i jord som hette Paradis 1. Paradiset. Och paradiset är en lång story som har att göra med Esperma. Under paradistiden hade vi ett ringland på toppen av vår planet, vår glob. Och det ringlandet var i mittpunkten ett berg som heter Lyssnarberget. Och i det berget fanns ett hål och finns fortfarande. Och genom att det hålet var toppen av planeten så blev det ett center. Centrifugalkrafthålet. Och det hålet är Valhall A. Det berget har alltså ett torn och uppe på det tornet sitter gubben. Och gubben är huvudfiguren i mytologin. Det är han som är bär och det är från hans esperma vi människor kom.
Men före han blir gubbe har han en lång historia. När han som ung blev 27 år gammal blev han Balder. Och han fick den vackraste och friskaste kvinna som blev Esh Val. Valarna bodde utanför ringländerna, utanför Nyland, och inne i Nyland bodde asarna. Så den vackraste och friskaste kvinnan av valarna blev Esh Val, svan. Denna svan föder från Lemmi, från Balders sperma 12 söner och 7 döttrar. Den första dottern som uppnådde 27 års åldern blev Maj och representerar månen. Den första sonen som blev 27 år blev Ers och representerar månen. Den 12:e sonen, när han blev 27, blev han Balder och representerar solen. Han fick den vackraste och friskaste svanen som födde honom 12 söner och 7 döttrar. De övriga döttrarna kallas för Tär Norr. Och de övriga sönerna har ljudet ten, tin, tio. Varje barn som föds av en svan blir piruett. Men nu befruktar inte Balder endast sin svan, utan han befruktar också en kvinna som heter Di. Sha. Sha är asernas sol och Di är is, dag och is, Di, Disa. Balder befruktar Disan och från Balders sperma föder Disan söner eller döttrar. Om sönerna blir stora och starka blir de Ra, Bin. Bi är samma som biet som går från blomma till blomma och dricker nektar. Och Rabi är en befruktare. Blir han inte befruktare blir han hovnarr och blir en narr som tillhör hovet. Blir Disans dotter en modertyp blir hon en ny Disa. Blir hon inte modertyp, blir hon en si, enare. Si-ljudet är befruktningen, alltså Balders ljud är si, medan ers ljud är se. Si. Rabina blir i ringländerna utanför Nyland landshövdingar. Landshövdingarna befruktar jarlarnas kvinnor och det föds jarlpojkar och jarlflickor. Jarlarna befruktar kararnas kvinnor och det föds karpojkar och karflickor. K-kararna befruktar trälarnas kvinnor och det föds trälpojkar och trälflickor. Men trälarna hade inte befruktningsrätt. Så varje träl kunde säga min far är en K-kar. Varje kar, flicka eller pojke kunde säga min far är en jarl. Varje jarl kunde säga min far är en landshövding.
och varje landshövding kunde säga: jag kommer från Balders sperma via en disa. Men när Balder, 12:e son, blir 27, blir den nya Baldern som tar svanen, den föregående Baldern blir gubbe och den föregående svanen blir gumma. Så gubben och gumman har tidigare varit Balder och svan när det kommer en ny Balder och svan. Och det blir piruett, roset inne i Nyland, Jarl 1, Karl 1, Trer 1, utanför Nyland i ringländerna. Sperman som sådan kommer från S, solen, bär, gubben och ma, Asenos måne, ma. Som Odenma, Turunma, Hämenma, Kymenma, Eestinma, Liivinma, Latvianma och Odenma. Alltså ma är jorden namn, ma. Man kan ha en ringland som består av ma. Ma, ma betyder det första ordet barnet säger ma, ma, ma. Ett naturljud. Vi har i våra hjärnor från små. Vi hade också ett offringssystem. Och det gick ut på att vid kar ne ekens nordkärna valen. Kar ne ekens nordkärna val. Kar ne val. Trälarna dansar, medan se-kararna väljer ut 50 av de dansande. När en av de 50 har blivit utvalda låter han alla sina vänner offra honom sin sperma, för de vännerna vet att han fick rätt att offra åt se-karen när offerlundsceremonin är över. På det sättet har se-kararna druckit från trälarna. Se-kararna offrar i ka, peli. Ka är asernas karar och peli betyder när man tar ut sperma. Ka, peli, kapell, chapel i minns. I kapellerna offrar alltså se-kararna åt jarlarna sin sperma och jarlarna har på så vis druckit från sina karar som har druckit från sina trälar. Jarlarna offrar åt landshövdingen i tem peli. Tem är samma som tem pär, ra, tor, alltså gör med hetta, och tem peli är tempel eller temple på engelska. I templet offrar jarlarna sin sperma åt landshövdingarna. Nu kommer alla landshövdingarna hem till ny land och de kommer till en flod och går över floden med Grindbacka bro, och vid Grindbacka bro står ofta drottningen av Hell och tar emot då de rider ner mot Hell och de sju bergen med de sju templen. I de sju bergen, eller på de sju bergen i de sju templen, finns de 10 sönerna. Mellan den första som blev Ers och den 12:e som blev Balder. I dessa sju tempel offrar nu landshövdingarna sin sperma åt dessa 10, den till 10 i de sju templerna. Och efter det offrar de sju, de 10 pojkarna, åt sin far i Valhalla. På så vis har Pär, gubben, druckit från hela planetens befolkning i den logik som finns i den gamla mytologin. Vi var inte endast barn av gubben. Mänskligheten offrade dessutom sin sperma för gubben, för Pär.
Vi har kungen Ers, som man också offrar till. Men man har någonting som heter en baldakinbädd, var egentligen man utbyter sperma. Medan man har en tronstol för offring för kungen. Tronstolen står på ett po, odens påle. Di, is, di, or dag, po, di, ursprungets måne. Och Seppo Ilmarinen Ers representerar måne. Po, odens påle, di, is, di, ursprungets måne, podium. Till podiumet går tre trappsteg. Först A, andra, tredje, på ordens påle, träd. Den som offrar går de tre stegen upp, går fram till tro, som betyder beliv, och en betyder nordkärnan, tron. Stolen. Och framför tronstolen finns en fotpall var den offrande personen stiger upp för att komma i rätt höjd då han offrar sin sperma för Ers. Ovanför podiumet finns en baldakin, ordet balder, baldakin. Och från baldakinen kommer ett dra, bär, i, draperi, dra i hand. När man tar ut sperman, dra i hand, dra, bär, i ett skyddar. Så det blir som en enda kur. Kuren har alltså en baldakin med draperi. Om man drar i tofsarna så öppnar sig draperiet och man kan se tronstolen med fotpallen och de tre trappstegen. Ja, det var lite om offerlundar, kapell och tempel. Men det finns också en annan sida än spermsidan, och det är naturligtvis någonting vi kallar för sav eller mahla. Sav på asernas språk och mahla på vanernas språk. Och den finns i löven. Nu har vi på vårt språk två olika namn. Vi har löv och vi har blad. Lövet är lövtunt och solens strålar går igenom lövet. Och då går det också igenom saven i lövet. Och på det sättet kommer lövet i kontakt med solen som är orden. Och solen, orden strålar genom, tränger lövet. Bladet är så pass tjockt att strålarna inte genomtränger lövet. Så det löv borde man tala om, för det är lövet som bildar teet. Nu har vi elden, och med elden kan man värma upp vattnet, och i vattnet kan man sätta löven, och då löven kommer i det varma uppskjutande vattnet så tränger saven ut från lövet i det varma vattnet, och efter kan man slänga bort de här savlösa lövbladerna, om man så vill säga. Men det är alltså löven som det gäller. Och löven är ett märkligt ord, för det har också att göra med lejonet. Eller kanske också till och med tigern. Lövet är, för vi har ukko, gubben, är lejonet. Och akka, gumman, är lejoninnan. Så lejon och lejoninna är gubben och gumman. Lejonet symboliseras ofta med tungan ute, med en krona, med en ring, med tre stycken ekblad. Gubben har ekens krona.
eftersom han har spermkronan. Det är en ring som korsas av två bågar. Och uppe på de två korsade bågarna finns ofta en symbol i kronan. Det är alltså fråga om spermträdets krona som gubben har. Gumman har någonting som heter akantus, som är alltså ett blad, ett löv, alltså säkert ett vattenväxt, akantus. Men gumman har också elaborate. Ella betyder liv, elämä, L-A, A är ukko, akka, och aser, L-A, bo är Odens borg, bo. Ra är också ä, alltså kvinnans ra, och te. När vi dricker vårt morgon te, och när vi dricker vårt morgon te, dricker vi saven. L-A, bo, ra, te. Elaborate är gummans huvudprydnad. Gubben har en stav i högra handen och fröet i vänstra. Fröet symboliseras ofta av en stor bärla som på finska heter helmi. Helmi. Bärla. Medan staven är staven. Staven är samma som Tors hammare, som har ägg, kolv och huvud. Varje hammare har hammarens huvud, hammarens ägg, som knivens ägg. Och mellan ägget och huvudet har vi kolven. Hammarens huvud har en näck. På vardera sidan näcken har vi hjärtat och äpplet. Och träd, ge, ö, ga. Tors hammare har också på, se. Och inne i på, sen är kulorna, bollarna, stenarna med s per man. Pili, pillu. Pil i, pil o. Lemminkäinen Balder, han har en helmet på engelska, hjälm på rot och ky, pä, rä och ky, pä, ra, kypärä. Betyder alltså en helmet, en kypärä, en hjälm. Och det är alltså huvudet, ollonet, som symboliseras av den hjälmen som Balder har på sitt huvud. Balder har också en pil, bo, bo, g. Pil, bo, g. En pil, bo, g. Som har båge och sträng. Och pil och ett hölster för pilar. Balder har också ett rakt svärd. Svanen har en krans av fruktblommor. Hon blir befruktad av Balder. Hon har fruktträd med fruktblommorna, för hon blir befruktad, svanen. Ers och maj. Ers och maj representerar månen, på finska ko. Ko, måne, moon. Ko på vanernas språk, måne på rotspråket och moon på engelska. Ers och maj
har stavar, valtika, scepter, spira, spira. Ers har en spira i ena handen och ett hjärta i andra handen, och han kan ha en lagerkrans. Lagerkransen innehåller ingen sav som solen har genomstrålat. Maja har en lövkrans, för hon representerar saven. Ers och Maj representerar estetik. Och det är därför man kallar den för Ers Maj Estetik. Kungen, drottningen. Ers Majestät eller Ers Höghet. Sen har vi Frej Freja. Kommer alltså från fröet, från sperman. Frej heter på vanornas språk Sampo. Sam betyder tillsammans, varande träd, po. Sampo är alltså hela ekträdet. Tillsammans varande träd, po, ordens påle, po, sam, po, sam, po, sam, po. Varje man är en sampo, varje man är en frej. Freja. Ein o. Ein betyder always, alltid o. Hon får sitt o av saven i naturen. Hon är alltid o, ein o. Sampo ein o, sampo aino. Sepo är ärs av Raseborg, är sepo. Han är alltså på ordens påle se. Då det gäller offringssystemet har han också en krona. Kungen har en krona, men gubben har hela ekträdets krona. Granträdet, palm pole tree, gran kusi, är kronan för kungen. Därför kastar man grankvistar framför kungen då han kommer i arktiska länder, medan man kastar palmblad framför kungen i de tropiska länderna. Symbolerna spelar tidigare en oerhört stor roll att förstå de symboliserade personerna. Vi har på finska ordet aura. Aura. Och aura betyder glo. Glo. Och glo betyder titta. Jag glor på dig eller du glor på mig. Gloria. Gloria. Sol, gloria. Aurinko. Aura. Sen har man sol, diadem. Och sol, strål. Diadem. Och sen har man ti a ra tiara. Ti a ra tiara. Diadem. Sol diadem. Aura. Glu.
sol gloria, glorifierat. Det finns alltså i vårt språk, och det var de symboler de hade som gjorde att folk förstod vem och vad de var.